vi lära oss lite saker idag. Vi kollar på den här skylten och EP-skylten betyder att 24 timmars regeln gäller. Och det betyder ju att du får parkera i 24 timmar på vardagar och på helger är det fritt. Men tilläggstavlan under begränsar ju den med att du får bara parkera i 3 timmar. Och då genom att använda en P-skiva. Och de pilarna berättar ju att det här gäller både till vänster och till höger. En annan viktig sak är att bilar, alla däck måste vara innanför PVT-skylten. Är de inte det så har parkeringsvakten rätt att ge dig en P-böter. Vi går vidare. Ser ni den här andra skylten här? Den betyder att P-platserna här bara gäller för elbilar. Så ni ser ju att det finns laddningsstationer här som man kan ladda med. Idag undrar jag så här. Det här är en parkeringsplats. Gäller högerregeln på en parkeringsplats? Ja eller nej? God morgon, vet du, hörni. På gårdagens fråga så undrade jag om högerregeln gäller i en parkering. Och här är svaret ja, vilket Said kunde svaret på. Så att är du på en parkering så gäller ju högerregeln om en bil kommer från höger. Jättemånga skickade ett DM och sa, men gäller inte utfartsregeln? Och den gäller ju när du kör ut ur en parkering. Då ska du ge företräde till fordonen som är på vägen som du kör ut på. Men i en parkering, då gäller högerregeln. Så att då vet ni skillnaden mellan när högerregeln gäller och när utfartsregeln gäller i samband med en parkering. Det regnar väldigt jättemycket i Stockholm nu och då finns det ju självklart risk för vattenplaning. Och vattenplaning, det är ju när bilen till exempel kör på en vattenpöl i en sån hastighet så att liksom bilen svävar på vattnet. Och det här kan vara jätteläskigt för då är det verkligen en blixthalka. Så vad ska du vet göra då? Då ska du alltid försöka hålla styret emot vägen. Jättemånga får panik och du vet att bara styr undan. Och det är jättefarligt när bilen väl får grepp igen. Så håll styret emot vägen. Okej? Okay? Jätteviktigt. Nu vet ni vad vattenplaning är. Det finns ju ett sorts regn som heter underkylt regn. Vad är underkylt regn för något? Alltså vad är underkylt regn för något? Okej hörni, igår så undrade jag vad underkylt regn är för något. Och det är regn som fryser till is så fort det når marken. Vilket Anna Valero kunde svaret på. Och det här är väldigt farligt för det kan skapa oförutsägbar halka. Så säg att det är bra underlag ute. Men det är minusgrader och det börjar regna. Då kan det plötsligt bli väldigt... Okej hörni, det här är en plats för rörelsehindrade och här får bara människor som har tillstånd att parkera. Men får du som inte har tillstånd stanna här för att exempelvis släppa av passagerare? Ja eller nej? Hallå hörni, ska vi ta svaret från gårdagens fråga och då undrade jag. Om du får stanna på en plats för rörelsehindrade om du inte har tillstånd. Och här svarade faktiskt bara 30% utav er. Du får stanna för att exempelvis släppa av och på passagerare så länge det inte stör någon som har tillstånd att parkera där. Mahalet kunde svaret på den här frågan. Bra jobbat. Nu undrar jag så här. Vi säger att du har tillstånd för att parkera på en plats för rörelsehindrade. Och jag väljer att komma hit och parkera ikväll klockan 20.00. För att parkera på plats för rörelsehindrade och jag parkerar ikväll klockan 20.00. När måste jag senast parkera om bilen eller flytta bilen? God morgon hörni. Häromdagen så undrade jag om högerregeln gäller på en parkeringsplats. Och där var ju svaret ja. Men jag fick jättemånga av ett DM som inte riktigt visste skillnaden då mellan högerregeln och utfartsregeln på en parkeringsplats. Så nu ska jag illustrera det. Jag har en P-plats här. Och här kan ju bilar köra.
Och om en bil kommer ifrån höger sida på P-platsen, då gäller ju högerregeln. Alltså jag som kommer härifrån måste ge företräde till bilen som ni ser här, som kommer här. Okej? Okay? Det är vad som gäller i en P-plats. Men skulle du köra ut från en P-plats, då gäller ju utfartsregeln. Och det betyder ju att du måste ge företräde till alla bilar som kör på vägen du vill köra ut på. Oavsett om de kommer ifrån vänster eller höger sida. Det är skillnaden. Okej, hörni, ska vi lära oss nya saker när man är en cyklist. Häng med. Det här är ett obevakat övergångsställe och det märker vi genom att det inte finns trafiksignaler eller polis som dirigerar trafiken här. Och just den här har en cykelpassage och det ser vi genom sockerbitarna som vi kallar dem bredvid övergångsstället. Inte att förväxla med en cykelöverfart. För en cykelöverfart, då finns det ett vägmärke som vägmärket för övergångsställe med en cyklist i. Och då vid en cykelöverfart har cyklister alltid företräde. Men vid en passage som den här så beror det på. Bilister ska bara ge företräde till cyklister om passagen kommer direkt efter en kurva. Så att om en bil skulle svänga här så måste de ge företräde till. Vi säger att passagen inte fanns utan det var bara ett vanligt övergångsställe. Då har cyklister inte företräde om de cyklar över. Utan de måste hoppa av cykeln som jag här och vägleda cykeln eller leda cykeln. Och då är man en gångtrafikant och då har man företräde. Men skulle man cykla så har cyklister inte företräde. Problemet här det är att väldigt få cyklister känner till detta. Så du som bilist, fast att du har rätt, så skulle jag vara väldigt försiktig. För att det kan vara en stor anledning till att det sker en olycka med cyklister annars. Okej hörni, ska vi ta högerregeln när man är en cyklist? Häng med. Här har vi en korsning där högerregeln gäller. Och det ser vi genom att det inte finns vägmärken som bestämmer vem som har företräde i korsningen. Och du som cyklist måste ge företräde till fordon som kommer från höger sida. Och bilar i korsningen måste ge företräde till dig. Så att om en bil kom där, då måste de ge företräde till dig. För du kommer ifrån höger sida. Så att högerregeln gäller för dig som cyklist också. Okej, nu ska vi ta svaret på gårdagens fråga. Och det var jättemånga som svarade fel på den här igår. Och igår så undrade jag så här. Vi förutsätter att jag har tillstånd att parkera på denna plats för rörelsehindrade. Och jag parkerade igår kväll klockan 8. När måste jag senast flytta på bilen? Det är inte klockan 10 igår kväll. För att efter klockan 17 så får jag parkera mer än 2 timmar. För 2 timmar gäller bara mellan 8 till 17. Det är inte heller imorgon, alltså idag, klockan 8. För att jag får ju stå i 2 timmar mellan 8 till 17. Så att jag var tvungen att flytta bilen idag klockan 10. För att jag får ju stå i 2 timmar till efter klockan 8. Karimsson kunde svaret på den här frågan. Bra jobbat. En annan sak förresten när det gäller cyklister, det är att om du cyklar berusad, alltså om du cyklar när du har druckit alkohol, då kan du faktiskt förlora körkortet. Okej? Okay? Så tänk på det. Cykla inte heller påverkad, för att det är farligt framförallt, men också att du kan förlora körkortet. Hörrni, det här var alla stories för denna vecka. Ha en jättetrevlig helg, så syns vi på måndag.